3311 i matte 2b och matte 2b c vux. och 3167 i matte 2a. Eh, diagonalen på et kvadratisk bord är 1,7. Beräkna bordets omkrets och area. Ska vi titta först. Så. Så om vi säger att sidan är x, det vet inte vi. Och den här är 1,7 meter. Så att vi ska räkna x först. Då har vi x upphöjt till 2 och Där har vi x upphöjt till 2 är lika med 1,7 upphöjt till 2. Eh, då har vi 2 x upphöjt till 2 är lika med 1,7 upphöjt till 2. har vi båda led med 2 så har vi x, den här blir 1. Så x upphöjt till 2 är lika med 1,7 Upphöjt till två med två. Tar vi rutan ur av det. Så har vi... Nej, jag skulle inte göra det än. Som ni ser nu, så har jag x upphöjt till två. Jag skulle kunna tänka på den nu, direkt nu. 1,7 upphöjt till två dividerat med 2 så får jag 1,4. 4,5. så 1, ungefär. 1,4 meter. Så om jag går till B nu då. Arean är i samma sak också som sidan gånger sidan, alltså x upphöjt till 2. Och det är samma sak som 1,4 meter. Ska vi ta x nu då. Arjan. om A är omkretsen. Ja. Så vi, omkretsen, omkretsen är lika med Fyra stycken x, men det vet inte vi x än. Vi har inte räknat än. Så har vi... Tar vi ruten ur. Om vi tar x upphöjt till två, som är eh, 1,445. Fem där. Så tar vi ruten ur av båda. Så har vi x är lika med ruten ur 1,445. Så omkretsen där nu då är 4 multiplicerar med roten ur 1,445. Och vi räknar det med mina räknare så är 1,4 ah, multiplicerar med roten ur 1,445. Så har vi 4,8 meter. Vad är det jag gjorde med 4,8 meter? rumkretsen.